Det här blir lite överkurs. Inte för att det är svårt att göra rån, men man behöver särskilda redskap. Ett rånjärn och en rånpinne. Man vispar sin grädde, i det här fallet 2,5 deciliter, så att det blir lite grann som filmjölk, inte tjockare än så. Och när det är klart så har man i resten av ingredienserna, och det är väldigt enkla ingredienser. Kan det bli enklare än vatten för att späda ut grädden lite grann? Det blir en väldigt tjock smet ändå. Och sen siktar vi i mjöl, 3,5 deciliter. Det är bra att sikta, så behöver man inte röra så mycket för att få en jämn smet. Och sen är det bara en sak kvar, och det är strösocker, en knapp deciliter. 5 matskedar står i mormors recept. Det är väl en knapp deciliter ungefär. Sen vispar man försiktigt, kanske gärna för hand. En elvisp här är lite brutalt. Det blir snabbt en tjock smet som man sen gör sina rån av. Det är det hela. Det går på 2 minuter blankt att göra en bra smet för spröda och fina rullrån. Det finns andra recept också som har smör istället för grädde. Men akta er för ägg, för det gör att smeten blir seg och rånen blir inte spröda. Sen måste man ha ett rånjärn som ni ser här. Det funkade bra på induktion, det har vi inte prövat förut. Röken som utvecklas när man klämmer igen järnet, det är mest vattenånga, så att det är inte så farligt som det ser ut. Och det här är det första rånet, och vi vet inte riktigt om det blir någon vidare rullrån på induktionsspisar med sånt här gammalt gjutjärnsjärn. Rånjärn kallas det väl för. Men det blev det alltså. Man kan behöva torka av lite då och då för att det rinner ut fett ur smeten på järnet och på spisen. Och då är det en fördel att ha induktion, för då bränner det inte fast. Det här första rånet har jag tagit i realtid. Det är så här lång tid det tar, det är någon minut på vardera sidan. Och sen är rånet klart att tas loss, och då kommer nästa specialverktyg. Då måste man ha en rånpinne och rulla upp. Man kanske kan klara sig med en gaffel om man är flink i fingrarna och kan rulla rån runt en gaffel. Men det traditionella är en rånpinne, som vi ska få se här alldeles strax. Först petar vi loss en kant här med en gaffel. Det behövde vi inte göra sen när vi hade gräddat ett par rån. Och så där elegant rullar man upp sitt rån på pinnen, och sen lägger man pinnen med rånet och väntar medan man gör nästa rån. Sen kan man ta ur pinnen när det har vilat en stund. Det här var väl efter en liten stund, för då stelnar liksom rånet och blir fast i konsistensen. Svårare än så är det inte, det är ju väldigt enkelt. Mikael som gjorde det här blev förvånad över hur smidigt det gick, trots att han inte har gjort det på flera år. Är det lite senare i gräddningen, då behövs det ingen gaffel här, utan man bara rullar upp rånet, lägger det på tallriken och klickar i smet till nästa, och så får det där ligga och vänta, och så drar man av det när man ska rulla upp nästa rån. Det är det hela. Man kan fylla dem med chokladsmet, chokladgrädde, lingongrädde och allt möjligt, men man kan också äta dem precis som de är till kaffet. Hoppas du vill pröva också. Hej så länge, vi hörs.